så får vi först tänka, vad ska stuprören vara någonstans? Och om det inte är taket är allt för långt så räcker det att stuprören sitter på två ställen. Och då tänker jag att vi kan göra dem närmst alla andra vattenledningar, det vill säga på den här sidan här. Det är min norra sida. Vi kan gå till en fasadelevation och fixa till dem. Eller så kan vi faktiskt också göra en sektion. Vi skulle i det här fallet kunna göra en sektion. Vi går till norr. Eller vi går till plan 1 förresten. Och så gör vi bara en sektion där. Så, vi går till sektionsverktyget som finns här uppe. Där ligger det. Och där har vi en sektion. Den kommer åt fel håll, men vi kan lätt vända på den. Så där. Sektionen, den har ett visst siktdjup och det kan vi ställa in här. Så. Sektionen kan vi också flytta på. Jag tror att det här är det lättaste sättet att göra på. När jag är klar med min sektion så kan vi högerklicka på den och välja Go to View. Vi tar och flyttar upp så vi ser tak med mera. Här ser vi ganska tydligt. Och nu kan jag rita mina rör. Vi går till Architecture. Vi väljer här. Förlåt, Systems och Pipe med det. Vi väljer här Pipe och PVC-rör 110 mm. Vi tänker oss att här ute kommer ju våran hängränna, så att här ute kan jag försöka att lägga den. Visningsläget som jag har nu är Core, så det är därför jag ser det här lite dåligt. Ska vi se här. Har vi en slope på? Ja, det har vi. Vi har en slope som gör att det blir lite svårt här, så vi backar. Nu börjar jag med mitt rör igen. Vi går till piping. Och så ser vi till att vi inte har någon slope. Vi väljer slope off. Så. Bättre. Nu blir det lättare att rita. Så. Vi kan gå till detaljläget fine. Och nu ser vi vad jag tror. Så någonting. Vi kan göra likadant på andra sidan. Och vi gör det med pipe och zoomar in för att lägga den på ett bra ställe. Så. Och här kan vi lägga ner den. Så, det är det enda jag gör här. Och den blir lite sned ändå, va? Den verkar. Vi drar den rakt upp och så. Shift hjälper mig att få grejerna raka. Nu kan vi gå till 3D-VVS. Och jag kan ta tag i mina rör, de här två. Det ställer mig rakt ovanifrån. För jag vill att de ska hamna. Att jag kan skruva fast dem i huset, det vill säga där någonstans. Så. Så. Så, jag ska putta in dem så att de hamnar riktigt nära huset, för de ska ju faktiskt vara fastskruvade där. Så. Det är samma sak på andra sidan. Så. Nu så kan vi fortsätta rita. Well, det här ska ju kanske gå till exempel en uppsamlingsbrunn eller någonting sånt. Så vi kan ta vårt rör, vi väljer vårt en pipe. Vi ställer in den till ett bra avstånd, minus en meter kanske. Och vi kan också välja slope down nu, för den ska ju luta härifrån. Så. Jag ritar ut dem lite grann här. 45 grader kanske. Så där. Så, vi gör samma sak igen. Vi ser till att vi har lutning. Slope down. Bra. Så där och så. Om jag vill nu så kan jag binda ihop dem också. Jag gör det genom att pila ner det ena röret så att det hamnar fint i det andra. Sådär. Så, nu fick jag min koppling där också. Sådär någonting, det blir bra.